vi drar väl då. Ska bara tanka hojen här. Det blir dit någonstans. Vad i fan? Oh my god! Jesus. Steps. Åh oh, nej, de är tre stycken. De kommer komma rakt här, John. Oh. Åh, oh, vad jag... Nej, jag bara... Oj då! Oj, satan! Nu! Springer från graveyard nu. Han har huvudet, han är död, det var sista laget. Fick han. Ta. Oj, nej, han flyger in i ljuset! Han är på nedvånen, han spolar, jag vet inte om han har vapen. Vadå? Den andra då? Fan! Okej. Kör den. Nej, den är still. Ah, vad fan? Ah! Vad fan? Jag har lagt det på en sikt. Folk utanför, stanna här! Där till vänster. Wow! Stanna! Jag vill slåss för fan. Stanna. Hans polare är Johan. Oh boy. Jag tog en av dem. Tog två av dem, tog tre av dem. Yeah.